God morgon alla människor. Idag är det uppkörningsdag och klockan är 6:30. Och alltså, det är fint här hos morfar. Och vi ska dra och sätta oss i bilen nu, för det tar för 50 minuter att åka till Jakobsberg. En gröt. Nu är vi framme i Jakobsberg. Woho! Jag har körning om 20 minuter. Här sitter vi och väntar. Nu bokar jag Sollentuna 10:50. För han sa ju att jag var redo. Nej, vi åker till Sollentuna. Han var, jag vill inte få samma kille igen. Jag visste inte hur man kontrollerar parkeringsbromsen. Och då var han lite sur på mig. Och sen så var han ju bara sur hela bilresan. Och sen efter sa han, ja det är många som brukar köra för fort på den där 30 stället i nedförsbacken. Jag bara, jaha. Nu är vi på McDonald's. Vi har fått äggröra på baconskiva. Oj, jäklar vad sladdriga de var. Ja, jag har körning om 40 minuter. Du tar med dig legitimationen, för det är ditt tillfälliga köp. Ja. Och sen om 3-4 arbetsdagar så får du... Tack! Tack så mycket. Du har faktiskt tryggt att köra med dig. Ja, hej då! Är du klar? Ja. Du har gjort världens roligt. Jag körde upp 2 gånger idag. Åh, vad kul! Tackar! Jag tror inte man kunde köra upp 2 gånger. Samma dag. Det är hur kul som helst. Det roliga var, hon så här, hon frågade så här, ja jag ser ju att du har misslyckats en gång. När var det då? Var det i veckan eller var det i månaden? Jag bara, ah, det var idag i morse. Mamma, får jag åka upp med bilen till Åre idag? Ja, vi funderar på saker. Ja. Jag vet att du kommer. Ja, men jag måste hem. Ja, tyst. Tack. Vill ni ha något att äta? Nu har mamma låtit mig att köra upp till Åre, så jag har packat alla mina grejer. Jag har packat gitarr, dator, yogamatta, kläder, stativ, kläder, andra grejer, kameragrejer. Så har jag windsurfingbräda och windsurfingsegel, så det är lite grejer. Och så ska jag hämta Oskars lillebror Elis. Det här var högt. För han vill följa med upp till Åre innan han börjar skolan. Och han gör grymma sketcher. Kolla in hans konto Happy Face Vlogs. Det finns en länk till hans konto i infoboxen. Guys. Nu har vi hämtat Elis. Woho! Och vi har lång färd. Nu är vi hos min mormor i Glombo för att äta. Vad vart det? Asgod. Elis. Grita. Ris. Och vad vet inte? Nya sportmodellen. Har ett V för en kliver vinden. Så den går extra fort. Folksafari. Sätt på den. Just a cowboy. Vad? 5 låtar. Okej, guys and girls. Vi har prank på Oscar på gång planerat. Jajamän, han vet ju inte att vi kommer upp. Han har ingen aning att jag har tagit körkort. Och det är det som är roligt. Att jag, eller han vet att jag ska komma upp med tåget. Fast jag sitter i en bil med Erik. Han kommer förmodligen åka bil. Och tutar och blinkar fortfarande på. Och skriker till honom. Och sen så när han ser att det är vi, då kommer han, men vad fan är Ingrid någonstans? Det här kommer bli roligt. Det är obeskrivligt. Ja. Du kan åka nu. Ja. Kissar du? Ja. Ja, bra. Vi måste på lågt en gång. Okej, det kommer gå. Det lär ta ett tag innan han kommer. Tyvärr. Vi är så jäkla långsamma. Åh, det är läskigt. Ja, vi ska bara helt plötsligt sätta på svinhög musik och tuta. Är det Oskar? Jag vet inte. Hej! Är det Oskar? Ja, men! Har du tagit körkortet? Grattis! Älskling! Hej! Hallå! Hallå! Har du tagit körkort? Ja! Fan vad nice! Det var inte som vi hade tänkt. Och så skulle vi komma med sin svinhög musik och bara blinka. Men det gick ju inte nu. Det var lite konstigt. Jag bara, Elis bara, jag kommer 10:00. Jag bara, men då lär jag ju komma lite innan 10:00 till undersåket. Så bara 10:10, jag ringer. Elis bara, det är lite sent. Men jag lämnar hjälpen nu. Det där pranket. Det gick katastrofalt. Alltså det kunde inte gå sämre. Vi satt där helt tysta, visste inte vad vi skulle göra. Elis har inte sett hur min mammas hus i Åre. Nej. Så vi ska dit nu. Det är fan ashäkt. Tänder då. Oj. Sajse. Shit vad högt det tar. Ja, det är stort. Och där tänkte jag att du sover där uppe. Herregud.
Nej men jävlar. Nu har ni och Eli sett huset i Åre. Och vi ses imorgon. För då blir det aktiviteter. Ja.